Lektion 1. Lyssnandets kraft. God eftermiddag, Anna. Jag har funderat över vikten av kommunikation. God eftermiddag, John. Det är ett viktigt ämne. Vilka aspekter överväger du? Jag funderade på hur jag skulle ta mig tid att lyssna på vad folk hade att säga. Lyssning är verkligen en ovärderlig färdighet. Varför tror du att det är viktigt? Människor uppskattar en god lyssnare. Det främjar förtroende och kontakt. Absolut. När någon känner sig hörd, bekräftar det deras känslor och upplevelser. Precis. Aktivt lyssnande kan förvandla samtal till meningsfulla interaktioner. Har du alltid varit en god lyssnare, John? Jag har medvetet försökt förbättra mina lyssningsfärdigheter genom åren. Det är berömvärt. Vilka tekniker har du funnit hjälpsamma? Jag fokuserar min uppmärksamhet på talaren och undviker att avbryta henne. Det är viktigt. Att låta någon avsluta samtalet hjälper dem att uttrycka sina tankar fullt ut. Ja. Jag håller också ögonkontakt för att visa att jag är engagerad. Dessa icke-verbala signaler kan göra en betydande skillnad i kommunikationen. Det gör de verkligen. Människor känner sig uppskattade när deras ord värderas. Vilka andra färdigheter bidrar till effektivt lyssnande? Att ställa öppna frågor uppmuntrar till djupare samtal. Det är en bra poäng. Det visar att du är intresserad av talarens perspektiv. Jag övar också empati och försöker förstå deras känslor och synpunkter. Empati fördjupar kontakter. Det möjliggör en djupare förståelse för andra. Ja, visst. Har du haft några erfarenheter där lyssnande gjort skillnad? Ja. Jag lyssnade en gång på en vän som kämpade med ett svårt beslut. Hur hjälpte ditt lyssnande henne? Att bara finnas där för henne fick henne att känna sig stöttad. Det gjorde att hon kunde klargöra sina egna tankar. Det är effektfullt. Ibland behöver folk bara ett bollplank. Precis. Att lyssna ger inte bara stöd utan kan också leda till personliga insikter. Jag tror att alla kan förbättra sina lyssningsförmågor med övning. Jag håller med. Det är en färdighet som avsevärt kan förbättra både personliga och professionella relationer. Ja. Människor känner sig ofta mer kopplade till dem som lyssnar uppmärksamt. Sant. Relationer baserade på förtroende och förståelse tenderar att vara starkare. Skulle du vilja dela med dig av På andra jobbet försöker jag lyssna erfarenheter noga på relaterade mina till kollegors lyssnande? idéer under möten. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det främjar samarbete och innovation. Ja. Det visar dem att deras insatser värderas och uppmuntrar lagandan. Teamdynamiken förbättras avsevärt när alla känner sig hörda. Att lyssna är ett kraftfullt verktyg för att bygga relationer inom alla områden i livet. Jag håller helt med. Det är anmärkningsvärt hur enkelt det är att vara närvarande för någon annan. Och genom att göra det bidrar vi till en mer medkännande värld. Det är målet. Små handlingar av förståelse kan skapa positiva ringar på vattnet.
Jag ser fram emot vår nästa diskussion om kommunikationsförmåga, John. Jag med, Anna. Tillsammans kan vi utforska hur vi kan skapa djupare kontakter genom att lyssna. Lektion 2. En shoppingdag. God eftermiddag, Anna. Du verkar väldigt professionell idag. God eftermiddag, John. Tack. Jag känner mig bekväm i den här outfiten. Det passar verkligen dig. Du uppför dig alltid med självförtroende. Jag uppskattar dina vänliga ord. De betyder mycket för mig. Jag uppskattar din professionalism. Har du funderat på dina planer för helgen? Jag funderade på att åka till köpcentret imorgon. Det låter som en jättebra idé. Letar du efter något specifikt? Ja, jag behöver ett par nya skor till jobbet. Skor kan avgöra en outfits framgång eller misslyckande. Har du en särskild stil i åtanke? Jag letar efter något snyggt men ändå bekvämt. Jag kommer att stå mycket på fötterna. Komfort är viktigt, särskilt i en professionell miljö. Har du kollat i några butiker online? Jag har letat på nätet, men jag föredrar att prova saker personligen. Det är klokt. Varje märke kan passa olika. Precis. Jag skulle också vilja utforska några nya klädalternativ. Shopping kan vara en härlig upplevelse. Det ger utrymme för kreativitet i att välja kläder. Ja. Jag tycker om att uttrycka min personlighet genom mina kläder. Vad sägs om att vi går till köpcentret tillsammans? Det skulle kunna vara roligare. Det skulle jag älska. Att shoppa med en vän gör upplevelsen trevligare. Utmärkt. Vi kan dela med oss av varandras åsikter medan vi letar efter de perfekta sakerna. Ja. Dina synpunkter är alltid hjälpsamma. Jag kommer att leta efter plagg som passar din stil. Det uppskattar jag. Jag hoppas kunna hitta något mångsidigt för både jobbet och vardagliga utflykter. Mångsidighet är nyckeln. Det låter dig maximera din garderob. Jag ska också kolla in accessoarerna. De kan förhöja vilken outfit som helst. Bra idé. Ett snyggt bälte eller en snygg halsduk kan helt förändra en look. Precis. Och de tar inte upp mycket plats i en garderob heller. Det gör dem idealiska. Ska vi ses klockan 12 på köpcentret? Middag fungerar perfekt. Jag tar med mig några returvaror också. Effektiv shopping är den bästa sortens shopping. Jag håller med. Jag är exalterad över vårt shoppingäventyr. Jag med. Det ska bli roligt att utforska de senaste trenderna tillsammans. Vi kanske också upptäcker några gömda pärlor i butikerna. Ja, verkligen. Oväntade fynd gör shoppingen ännu mer spännande. Jag ser fram emot att prova lite kläder och skor. Jag kan inte vänta med att se vad du hittar. Tack för att du är med mig, John. Ditt sällskap kommer att göra upplevelsen ännu bättre. Det var ett nöje för mig, Anna. Tillsammans kommer vi att ha en fantastisk dag på köpcentret. Lektion 3. Samarbeta för träning. God morgon, Anna. Har du bestämt dig för att börja gymma än?
God morgon, John. Ja, jag har äntligen anmält mig. Det är fantastiskt. Jag är glad att höra det. Tack. Jag känner mig exalterad över att börja min träningsresa. Självklart kan vi vara gymkompisar och uppnå våra mål tillsammans. Det skulle jag älska. Att ha en träningspartner gör upplevelsen mycket roligare. Absolut. Vi kan motivera varandra att vara konsekventa. Konsekvens är nyckeln till att uppnå alla träningsmål. Vilka är dina träningsmål? Jag siktar på att bygga muskler och förbättra min uthållighet totalt sett. Det är fantastiska mål. Jag vill fokusera på viktminskning och att tona min kropp. Att kombinera våra mål kan leda till olika träningsrutiner. Ja. Vi skulle kunna varva mellan styrketräning och konditionspass. Den planen låter effektiv. Att variera våra träningspass kommer att hålla det intressant. Håller med. Vilken typ av övningar tycker du mest om? Jag tycker särskilt mycket om tyngdlyftning. Det är givande att se framsteg i styrka. Tyngdlyftning är ett utmärkt sätt att bygga muskler. Jag är ivrig att lära mig mer om det. Jag visar gärna några grundläggande övningar. Tack. Jag uppskattar din vägledning. Hur är det med konditionsträning? Jag tycker om att springa på löpbandet eller cykla. De hjälper till att förbättra min kardiovaskulära hälsa. Jag föredrar högintensiv intervallträning. Det är effektivt och får igång hjärtat. HIIT kan vara mycket effektivt för viktminskning. Jag ser fram emot att prova det med dig. Låt oss skapa ett balanserat schema som inkluderar både styrke- och konditionsträning. Det låter fantastiskt. Att ha en strukturerad rutin hjälper oss att hålla fokus. Ja. Jag kan också följa våra framsteg allt eftersom. Det är en jättebra idé. Att följa upp framstegen håller oss ansvariga. Det kommer att motivera oss att nå milstolpar. På tal om motivation, ska vi tänka på kortsiktiga belöningar för att uppnå våra mål. Belöningar kan vara ett roligt sätt att fira våra framgångar. Vad har du i åtanke? Kanske kan vi unna oss en god måltid eller en rolig aktivitet efter att vi nått ett mål. Jag älskar det. Att få en belöning gör resan mer givande. Har du ett specifikt mål i åtanke som vi ska uppnå? Jag tror att det vore en bra början att sikta på regelbunden träning i en månad. Det är ett realistiskt mål. Efter en månad kan vi utvärdera våra framsteg. Ja. Den här planen kommer att skapa en känsla av prestation. Jag tror på oss båda. Tillsammans kan vi klara det här. Jag uppskattar ditt stöd, John. Det gör skillnad. Jag ser fram emot att börja den här resan med dig, Anna. Jag med. Låt oss skapa vår träningshistoria tillsammans. Tillsammans kommer vi att hålla motivationen uppe och nå våra mål. Lektion 4. Gemenskapens kraft. God eftermiddag, Anna. Jag har funderat på vikten av gemenskap. God eftermiddag, John. Jag håller helt med. Gemenskaper för människor samman. Ja, verkligen.
De främjar kontakter mellan individer från olika bakgrunder. Absolut. Denna mångfald berikar våra erfarenheter och perspektiv. Det hjälper oss att förstå varandra bättre. Delade upplevelser skapar band. Ja. Att delta i lokala evenemang kan stärka dessa band ytterligare. Vilken typ av samhällsevenemang har du deltagit i nyligen? Jag var på en lokal festival förra helgen. Den visade upp vårt kulturarv. Det låter fantastiskt. Festivaler lyfter ofta fram det unika med en gemenskap. Ja. Det fanns föreställningar, matstånd och konstutställningar. Sådana evenemang ger en plattform för artister och artister att glänsa. Precis. Det låter individer uttrycka sig och fira sin kultur. Fick du chansen att träffa nya människor på festivalen? Ja. Jag träffade flera lokala hantverkare. Deras passion var inspirerande. Det är fantastiskt. Att umgås med hantverkare kan leda till en djupare uppskattning för deras arbete. Jag håller med. Deras berättelser gav en personlig touch till deras hantverk. Samhällen blomstrar när människor delar med sig av sina talanger och berättelser. Ja. Det bidrar till att skapa en känsla av tillhörighet. Har du funderat på att volontärarbeta i samhällsprojekt? Det har jag. Volontärarbete kan vara ett givande sätt att bidra. Absolut. Det gynnar inte bara samhället utan främjar även personlig utveckling. Jag skulle gärna vilja hjälpa till att organisera lokala evenemang eller städningar i samhället. Det är utmärkta initiativ. De visar engagemang för samhällets välbefinnande. Jag tror att vi genom att arbeta tillsammans kan hantera lokala utmaningar effektivt. Samarbete leder ofta till innovativa lösningar. Precis. Att kombinera olika perspektiv kan ge kreativa idéer. Har du funderat på hur du kan sprida kunskap om samhällsfrågor? Ja. Att använda sociala medier kan förstärka våra röster och nå en bredare publik. Sociala medier är ett kraftfullt verktyg för att mobilisera stöd och engagemang. Det kan hjälpa till att knyta samman likasinnade personer som brinner för liknande frågor. Samhällen blomstrar när människor förespråkar positiv förändring. Jag håller med. Den gemensamma ansträngningen bygger starkare grannskap. Det inspirerar också framtida generationer att värdesätta samhällstjänst. Vi måste odla en kultur av engagemang och ansvarstagande. Ja. Gemenskapsandan bör vårdas och firas. Jag ser fram emot att bidra till våra lokala samhällsinitiativ. Tillsammans kan vi göra en betydande skillnad. Jag är exalterad över möjligheterna som ligger framför mig. Låt oss fortsätta inspirera varandra för att skapa ett levande och inkluderande samhälle. Lektion 5. Tidlös visdom. God kväll, Anna. Har du någonsin funderat över stora ledares visdom? God kväll, John. Ja, jag reflekterar ofta över deras insikter. Varför nämner du det idag? Jag läste om kardinal Bernhard och hans tankar om livet och döden. Åh, kardinal Bernhard.
Han hade en djupgående förståelse för mänskliga erfarenheter. Ja, sannoliken. Hans visdom är stark än idag. Han betonade vikten av perspektiv. Det är fascinerande. Vilken specifik lärdom tyckte du var betydelsefull? Han talade om att acceptera vår litenhet i universums vidsträckta natur. Det är en ödmjukande påminnelse. Den uppmuntrar till ödmjukhet och tacksamhet. Precis. Att omfamna vår litenhet gör att vi kan uppskatta skönheten omkring oss. Det påminner oss om att livet inte bara handlar om individuella prestationer. Ja. Det handlar om kontakter och erfarenheter vi delar med andra. Relationer berikar våra liv. Vad mer betonade kardinal Bernhard? Han diskuterade vikten av att möta livets slut med mod och värdighet. Det är ett kraftfullt budskap. Att förbereda sig för det oundvikliga kräver självrannsakan. Absolut. Att leva fullt ut kan hjälpa oss att möta vår dödlighet med större frid. Jag tror att det uppmuntrar oss att uppskatta varje ögonblick vi har. Ja, tid är värdefull. Vi får inte ta den för given. Vilka praktiska steg tror du att vi kan vidta för att förverkliga denna visdom? Först bör vi ha meningsfulla samtal med nära och kära. Det skapar djupare kontakter och gemensam förståelse. Därefter kan vi öva tacksamhet dagligen och uppskatta både stora och små glädjeämnen. Tacksamhet flyttar vårt fokus från det vi saknar till det vi äger. Slutligen berikar det våra liv att prioritera upplevelser framför materiella ägodelar. Ja. Minnen varar längre än materiella saker. De formar vilka vi är. Kardinal Bernhards visdom uppmuntrar oss att regelbundet reflektera över våra liv. Reflektion möjliggör personlig utveckling och en tydligare förståelse för vårt syfte. Det hjälper oss också att anpassa våra handlingar till våra värderingar. Jag hoppas kunna leva på ett sätt som återspeglar dessa insikter. Vi kan alla sträva efter att förkroppsliga visdomen hos dem som var före oss. Tack för att du delar med dig av detta tankeväckande samtal, John. Det är ett nöje för mig, Anna. Tillsammans kan vi uppmuntra varandra att leva meningsfullt. Lektion 6. Omfamna sommaräventyr. God eftermiddag, Anna. Hur har du njutit av din sommar? God eftermiddag, John. Jag har mått bra, men inte så ofta som jag skulle vilja. Jag har tillbringat tid utomhus. Det är viktigt att omfamna sommarsäsongen. Vilka aktiviteter har du hunnit med? När jag kan tycker jag om att vandra i de närliggande bergen. Vandring är ett underbart sätt att få kontakt med naturen. Har du upptäckt några nya stigar? Ja. Jag snubblade över en vacker stig som leder till ett fantastiskt vattenfall. Det låter förtrollande. Vattenfall är alltid en syn att skåda. Absolut. Ljudet av rinnande vatten bidrar till upplevelsens lugn. Vandrar du ofta ensam, eller föredrar du sällskap? Jag vandrar oftast med vänner. Det är roligare att dela sådana upplevelser. Jag håller med. Vandring kan främja djupa samtal samtidigt som man njuter av landskapet. Ja. Jag älskar att höra olika perspektiv när jag är omgiven av naturen.
Har du också funderat på andra sommaraktiviteter? Jag har funderat på att ordna en picknick. Det skulle kunna vara ett trevligt sätt att koppla av utomhus. En picknick låter härligt. Vad planerar du att ta med till picknicken? Jag skulle packa smörgåsar, frukt och uppfriskande drycker. Enkelt men mättande. Det låter perfekt. Att ta med en filt skulle öka komforten. Självklart. Jag måste komma ihåg att packa snacks så att alla kan njuta av dem. Snacks är viktiga. De förhöjer den övergripande upplevelsen av att vara utomhus. Har du några egna sommarplaner? Jag planerar att besöka stranden nästa helg. Stranden är en underbar tillflyktsort. Vilka aktiviteter njuter du av där? Jag älskar att simma i havet och spela beachvolleyboll med vänner. Beachvolleyboll är roligt. Det kombinerar fysisk aktivitet med vänskaplig tävling. Ja, det är ett fantastiskt sätt att hålla sig aktiv under sommarmånaderna. Planerar du att prova några vattensporter när du är på stranden? Jag skulle vilja åka paddleboard. Jag har alltid velat prova det. Paddleboarding är ett fantastiskt sätt att utforska vattnet. Ja, jag tror att det erbjuder ett unikt perspektiv på kusten. Se till att ta massor av bilder medan du är där. Det ska jag. Att fånga minnen är en viktig del av alla äventyr. Jag håller med. Jag ser ofta tillbaka på mina sommarminnen med glädje. Dessa minnen fungerar som påminnelser om glädjefyllda stunder utomhus. Jag ser fram emot att skapa fler minnen i sommar. Jag med. Låt oss utnyttja det varma vädret fullt ut. Ja. Jag hoppas få uppleva så många utomhusäventyr som möjligt. Tillsammans kan vi planera några spännande aktiviteter för resten av sommaren. Det vore fantastiskt, John. Jag är ivrig att omfamna säsongen fullt ut. Låt oss göra det till ett minne att minnas. Sommaren erbjuder många möjligheter till upptäcktsfärder. Lektion 7. Planera ett hemprojekt. God eftermiddag, Anna. Jag hörde att du planerar ett renoveringsprojekt. God eftermiddag, John. Ja, jag har funderat på några spännande renoveringar. Det låter fantastiskt. Vilka specifika förändringar planerar du att göra? Jag vill renovera mitt kök och kanske även uppgradera trädgården. Det är utmärkta val. Köket är ofta hemmets hjärta. Precis. Ett modernt kök kan göra matlagning och umgänge så mycket roligare. Har du funderat på vilka verktyg du kommer att behöva för det här projektet? Ja, jag har gjort en lista med saker, men jag måste bestämma vad jag har råd med. Har du en specifik budget i åtanke för verktygen? Jag skulle vilja hålla det under $2000 om möjligt. Det är en rimlig budget för viktiga verktyg. Vilka verktyg planerar du att köpa? Jag behöver en borrmaskin, en såg och kanske några handverktyg som skiftnycklar och skruvmejslar. Det är grundläggande verktyg som kommer att vara användbara i många projekt. Ja. Jag vill också investera i högkvalitativa material för renoveringarna.
Kvalitetsmaterial kan göra en betydande skillnad för det totala resultatet. Jag håller med. Jag hoppas kunna hitta en balans mellan överkomliga priser och kvalitet. Har du funderat på att handla under några reor eller kampanjer? Det har jag. Många järnaffärer har ofta säsongsrea. Det är ett smart tillvägagångssätt. Du kan spara mycket genom att tajma dina inköp väl. Ja, och jag planerar att jämföra priser i olika butiker för att säkerställa att jag får de bästa erbjudandena. Det är ett klokt beslut. Att göra research kan förbättra din budgeteffektivitet avsevärt. Jag undrar också om jag kan låna några verktyg av vänner eller grannar. Det är en jättebra idé. Många verktyg kan delas, vilket ytterligare minskar kostnaderna. Precis. Det bygger en känsla av gemenskap och kan också leda till användbara råd. Att samarbeta med andra kan berika din projektupplevelse. Ja. Jag skulle gärna vilja ha några vänner med mig på en gör-det-själv-arbetsdag. Det vore ett roligt sätt att spendera dagen på. Ni kan ta itu med uppgifter tillsammans. Plus att det kan förvandlas till en social tillställning med mat och skratt. En perfekt kombination av arbete och nöje. Har du funderat över tidsramarna för dina renoveringar? Jag planerar att avsätta några helger för att färdigställa köket först. Det låter hanterbart. Att sätta en tidslinje håller allt organiserat. Jag hoppas bli klar före sommaren så att jag kan njuta av trädgården efteråt. Bra idé. Du kommer att ha ett vackert utrymme att koppla av i. Tack för ditt stöd, John. Din entusiasm smittar av sig. Jag är exalterad över att se din renovering bli verklighet. Jag kommer att hålla er uppdaterade om mina framsteg. Jag ser fram emot det, Anna. Tillsammans kommer vi att göra det här projektet till en stor succé. Lektion 8. Djupet av förståelse. God eftermiddag, Anna. Jag har nyligen fördjupat mig i studier av olika religioner. God eftermiddag, John. Det låter fascinerande. Vilka insikter fick du? Jag utforskade islam och jag fann att den var djupgående. Den har många betydelselager. Jag håller med. Islams historia har verkligen ett betydande djup. Och jag sa till mig själv, erkände Salomo, islams berättelse har en djupare betydelse för dig än någon av de andra stora berättelserna. Det är en intressant reflektion, John. Vilka aspekter av islam resonerade mest med dig? Betoningen på gemenskap slog mig mest. Tillsammans är en väsentlig del av tron. Ja. De gemensamma bönerna och sammankomsterna skapar en stark känsla av tillhörighet. Precis. Deltagande i ritualer betonar enighet bland anhängare. Finns det specifika läror som påverkat din förståelse? Begreppet medkänsla och välgörenhet är djupt. Att hjälpa andra är en central grundsats. Allmosa, eller sakat, är en vacker sedvänja. Den förstärker socialt ansvar. Det gör det verkligen. Det påminner oss om vår plikt att hjälpa de behövande. Denna princip kan tillämpas bortom religiösa sammanhang. Medkänsla kan förändra samhället. Sant.
Det uppmuntrar individer att agera för det allmännas bästa. Har du stött på några berättelser från islamisk tradition som illustrerar dessa värderingar? Ja. Berättelsen om profeten Muhammed betonar vänlighet och förlåtelse. Hans liv exemplifierar vikten av medkännande ledarskap. Eleverna kan dra värdefulla lärdomar av hans handlingar och beslut. Andliga berättelser ger ofta vägledning som är relevant över olika kulturer. Absolut. De lär ut moraliska värderingar som resonerar universellt. Dina reflektioner har väckt min nyfikenhet. Jag vill lära mig mer om dessa teman. Jag rekommenderar att läsa texter som utforskar dessa läror djupare. Tack för förslaget. Jag ska leta upp dessa resurser. Att förstå olika perspektiv stärker empati och kulturell medvetenhet. Ja, det hjälper oss att bygga broar mellan kulturer och religioner. Sådana här samtal är avgörande för att främja ömsesidig respekt och förståelse. Jag uppskattar att du delar med dig av dina insikter, John. De har varit upplysande. Tack, Anna. Jag tycker alltid om att diskutera viktiga ämnen med dig. Låt oss fortsätta utforska dessa rika berättelser tillsammans. Jag ser fram emot vårt nästa samtal och de upptäckter det kommer att ge. Lektion 9. Immateriella rättigheters betydelse. God eftermiddag, Anna. Jag läste nyligen om immateriella rättigheter. God eftermiddag, John. Det är ett viktigt ämne. Vad upptäckte du? Jag lärde mig att det är avgörande för kreatörer att förstå rättigheterna till all skapad immateriell egendom. Ja, visst. Att skydda immateriella rättigheter uppmuntrar innovation och kreativitet. Precis. Utan ordentligt skydd kan skapare förlora erkännande och ekonomiska fördelar. Jag håller helt med. Har du funderat på hur man hanterar immateriella rättigheter inom samarbeten? Ja, jag tror att det är klokt att göra tydliga överenskommelser i förväg. Det låter rimligt. Vilken typ av avtal skulle du föreslå? Vi föreslår ett gemensamt ägande av all immateriell egendom som utvecklas under samarbetet. Gemensamt ägande gör att båda parter kan dra rättvis nytta av sina bidrag. Absolut. Det främjar en känsla av jämlikhet mellan samarbetspartners. Har du stött på några situationer där immateriella rättigheter inte hanterats korrekt? Ja, jag har sett projekt lida på grund av missförstånd om ägarskap. Det är olyckligt. Tydlighet i avtal kan förhindra tvister senare. Precis. Det är viktigt att kommunicera öppet om förväntningar och rättigheter. Anser du att juridisk rådgivning är nödvändig för att upprätta dessa avtal? Jag tror att det kan vara fördelaktigt, särskilt för viktiga samarbeten. Juridisk expertis säkerställer att alla aspekter beaktas och skyddas. Ja, det hjälper till att undvika potentiella juridiska komplikationer längre fram. Inom vilka kreativa områden ser du som störst vikt för immateriella rättigheter? Jag anser att områden som konst, musik och litteratur i hög grad är beroende av dessa rättigheter. Absolut.
Skapare inom dessa områden är ofta beroende av royalties för sin försörjning. Att skydda konstnärligt verk säkerställer att skapare får rättvis ersättning. Har du någonsin stött på utmaningar relaterade till immateriella rättigheter i ditt eget arbete? Som tur är har jag inte stött på några större problem. Jag är dock fortsatt flitig. Det är klokt. Medvetenhet om sina rättigheter är avgörande i alla kreativa strävanden. Absolut. Det gör det möjligt för kreatörer att försvara sina verk närhelst det behövs. Jag beundrar hur tekniken också har påverkat hur vi skyddar immateriella rättigheter. Ja. Digitala verktyg möjliggör enklare spårning och hantering av immateriella rättigheter. Onlineplattformar kan hjälpa skapare att registrera sina verk snabbt. Den tillgängligheten uppmuntrar fler människor att skydda sina skapelser. Jag uppskattar de framsteg som stöder kreatörer inom olika områden. Jag tror att det är avgörande att fortsätta utbilda oss om dessa rättigheter. Ja. Ju mer informerade vi är, desto bättre rustade blir vi. Jag ser fram emot att diskutera detta ämne vidare i framtiden. Jag också, John. Tillsammans kan vi bidra till att öka medvetenheten om vikten av immateriella rättigheter. Precis. Låt oss fortsätta förespråka alla skapares rättigheter och deras verk. Lektion 10. Resan till fitness. God eftermiddag, Anna. Jag hörde att du funderar på att börja gå på gym. God eftermiddag, John. Ja, jag är ganska exalterad över det. Det låter som ett bra beslut. Tillgång till mer utrustning och professionella tränare är vettigt. Jag tror att det kommer att hjälpa mig att uppnå mina träningsmål mer effektivt. Absolut. Professionella tränare kan ge värdefull vägledning och stöd. Precis. Jag vill se till att jag använder rätt tekniker. Rätt form är avgörande för att undvika skador och maximera resultaten. Jag har sett lärare korrigera andra i klassen, och det har gjort en betydande skillnad. Det gör det definitivt. Har du bestämt hur ofta du planerar att gå till gymmet? Jag siktar på att gå minst 4 gånger i veckan. Det är ett starkt åtagande. Att variera träningspassen är nyckeln till framsteg. Ja. Jag planerar att varva mellan styrketräning och konditionspass. En balanserad rutin hjälper dig att bygga muskler och förbättra uthålligheten. Precis. Jag vill också införliva flexibilitetsövningar, som till exempel yoga. Yoga är utmärkt för att förbättra flexibilitet och främja avslappning. Det är det. Dessutom ger det mental paus från vardagens stress och stress. En holistisk syn på träning har en betydande inverkan på det allmänna välbefinnandet. Det tror jag helhjärtat på. Har du några träningsmål själv, John? Ja, jag siktar också på att förbättra min styrka och uthållighet. Det är fantastiskt. Hur planerar du att uppnå de målen? Jag tänker fokusera på sammansatta övningar som knäböj och marklyft. De där övningarna är effektiva. De engagerar flera muskelgrupper. Ja.
Jag hoppas också kunna införliva löpning i min rutin för att förbättra min kondition. Löpning kan vara uppfriskande. Har du sprungit några lopp förut? Jag sprang ett halvmaraton förra året. Det var en utmanande men givande upplevelse. Det är imponerande. Jag hoppas kunna springa ett lopp i framtiden också. Du borde definitivt göra det. Att träna inför ett lopp kan vara både roligt och motiverande. Jag ska ha det i åtanke. Jag uppskattar din uppmuntran, John. Det är ett nöje. Att stötta varandra kan leda till framgång. Det är så sant. Jag ser fram emot att dela våra träningsresor tillsammans. Jag med. Låt oss inspirera varandra att hålla oss aktiva och uppnå våra mål. Jag är ivrig att se vilka framsteg vi kan göra. Tillsammans kan vi göra våra träningsresor roliga och givande. Lektion 11. De bästa utskriftslösningarna. God morgon, Anna. Jag har funderat på att uppgradera min skrivare. God morgon, John. Det låter som en bra idé. Vilken typ av skrivare funderar du på? Jag funderar mellan en bläckstråleskrivare och en laserskrivare. Det är ett svårt val. Jag har hört att en laserskrivare är bättre för dokument. Ja, jag har upptäckt att det stämmer. Laserskrivare är generellt snabbare och producerar skarp text. De tenderar också att vara mer kostnadseffektiva för utskrift av stora volymer. Hur är det med den initiala kostnaden? Laserskrivare kan vara dyrare inledningsvis, men de sparar pengar i längden. Det är en bra poäng. Vad skriver du främst ut? Jag skriver vanligtvis ut dokument och rapporter för arbetet. Ibland skriver jag ut presentationer. En laserskrivare verkar passa bra för dina behov. Har du funderat på färglaserskrivare? Det har jag. De erbjuder utmärkt kvalitet även för färggrafik. De livfulla färgerna kan göra en betydande skillnad i presentationer. Precis. Färgskärpa är viktigt när man visar upp visuellt innehåll. Hur är det med underhållskostnaderna? Vet du om laserskrivare är mer ekonomiska? Ja, de kräver vanligtvis mindre frekvent tonnerbyte jämfört med bläckpatroner. Det skulle säkerligen minska besväret och spara tid. Det är också värt att notera att laserskrivare ofta har en längre livslängd. Lång livslängd kan motivera den initiala investeringen. Har du gjort någon mer research om specifika modeller? Jag har tittat på några modeller som får utmärkta recensioner för tillförlitlighet. Det är smart. Kundfeedback kan ge värdefulla insikter. Jag övervägde även garanti- och kundtjänstalternativen. Bra tänkt. Stöd kan vara avgörande om problem uppstår. Absolut. Jag vill ju trots allt se till att min skrivare fungerar smidigt. Har du funderat på nätverksmöjligheter? Ja, jag föredrar en skrivare som kan anslutas trådlöst. Det gör det bekvämare för flera användare. Det är verkligen fördelaktigt. Trådlös anslutning ökar flexibiliteten vid utskrift från olika enheter. Jag lutar åt en modell som även erbjuder mobil utskrift.
Mobil utskrift skulle göra det enkelt att skriva ut dokument när du är på språng. Det är verkligen en modern bekvämlighet som många användare uppskattar. Jag rekommenderar att du jämför priser hos flera återförsäljare för att hitta det bästa erbjudandet. Det är ett bra förslag, Anna. Jag ska också leta efter reor eller rabatter. Att shoppa runt kan leda till betydande besparingar. Tack för dina insikter. Du har klargjort mina tankar om skrivaren. Jag är glad att jag kunde hjälpa till. Låt mig veta vilken skrivare du väljer att köpa. Jag kommer definitivt att hålla dig uppdaterad. Jag uppskattar ditt stöd under hela beslutsprocessen.